Vet ni vad det här är? Det är min nya Nintendo Switch. Och vet ni vad jag ska göra med den? Jag ska ju spela Zelda förstås. Och vet ni vad jag ska äta till det? Jag ska äta korv med bröd. Men i en uppgraderad version såklart. Gratinerad korv med bröd. Dagens film, gratinerad korv med bröd, som jag har fyllt med massa godsaker. Den görs ju i samarbete med Johnnys klassiska senap, den sötstarka, och Johnnys ketchup, även det är den sötstarka. För oss Johnnys konnässörer så är ju den här sötstarka en klassiker. Du har den här friskheten ifrån ättikan och senapsfröna kombinerat med en så här söt eftersmak av honung och sån här bärnstensfärgade senapen som jag, alltså, jag älskar att ha den här till exempel på, vet, den klassiska köttkorven. Den som man sjuder med lite lagerblad och vitpepparkorn. Vi åt det väldigt mycket när jag var barn. Och jag kan fortfarande så här förnimma smaken utan den sötstarka senapen till. Ketchupen, första gången jag testade den, då slogs jag av att den hade en väldigt så här djup och fyllig smak. Den liksom har en mogenhet i smaken som är väldigt, väldigt trevlig. Men slutet har liksom lite så här bite. Alltså jag är inte så mycket för att den blir för kryddigt, men här har den liksom ett lite så här sting och jag tycker det är så himla trevligt. Det blir liksom lite fräscht utav den. Och till sommaren med allt barbecueande som väntar runt hörnet så är den här en grym bas att ha till olika barbecuesåser. Men jag kommer också använda den här som en del utav en så här sticky glaze till ribs. Räkna med att ni kommer få se en hel del mer av den här under barbecue-säsongen som nu väntar. Vad gör man då med de här två? Jo, därför att det är så här. Om man nu har en Nintendo Switch och som jag planerar att ägna väldigt mycket tid här framöver åt att spela på den här. Då behöver man någonting att äta till. Den här var förut inte helt lätt att få tag i. Den var ju slutsålda överallt. Och grejen är den att nu vill man ju liksom kunna få sjunka ner, ha lite mat och så bara spela iväg ett antal timmar. Och då tar den klassiska korv med bröd och sen så bara drar man upp det till nästa nivå genom att ha i lite mera godsaker och så gratinerar man det där i klockan. Framförallt om man ska samlas några stycken också och lira ihop. Hur gör jag då? Jo, så här.
dags för nu. Nu är det dags för smakprov. Det är viktigt att få mycket färg när man gratinerar den. Och det är också viktigt att man har en... Gud, jag vet inte. Ska jag kunna äta den med bara händerna så här? Ja. Mm. Right, det kan vara en idé att äta den här med bestick. Alltså kombinationen av sötman ifrån grönsakerna och tomatsåsen, syrligheten ifrån ketchupen och senapen och så den här hettan från lite starkare korven. Helt oslagbart. Det här är ju allt ifrån dekadent natta mat till en så här schysst middag i glada vänners lag. Går ju att variera en hel del. Vill man ha en ännu starkare, kör i lite färsk jalapeno till exempel. Det är ju, blir ju supersmarrigt. Osten på är ju mozzarella i det här fallet, men det funkar med mycket annat. Västerbottenost är också ett bra alternativ. Tycker det här var kul? Vill du se mer korvtips? Tryck gärna på like. Har ni några andra så här förslag på grejer jag skulle kunna ha petat i den här för att få det ännu godare? Skriv gärna en kommentar. Jag älskar ju liksom hur ni hjälper mig att utvecklas. Och om ni inte redan prenumererar så gör det. Nej, om man ska ha ett par bestick där kanske.